Välkommen tillbaka till en annan video. I den här videon så hade jag tänkt spela in mitt första avsnitt av Levlingslördag. Jag har inte lagt upp någonting på min Instagram story som jag ska ta med i videon på grund av att jag har haft så mycket att göra i veckan. Men jag tänkte att jag pratar om mina minnen med startdebben medan jag levlar Runar som är den senaste magiska hästen. Och då kan jag börja med... När man loggar in så loggar man inte in via launchern utan då kunde man logga in via webbsidan. Och då var det typ, alltså när spelet uppdaterades och sånt så var det typ när man var inne i ett stall. Och när man tryckte på spela så öppnade sig stalldörrarna och så blev man inkastad i Star Stables värld. Och det tyckte jag jättemycket. Alltså, nu kom jag när jag tog över hos min kompis som också spelar Star Stable. Jag vet inte om hon gör det nu, fortfarande. Men i alla fall, när jag sov över henne och vi brukar sitta uppe sent på kvällarna och spela. Alltså hon hade två datorer så jag fick spela på hennes laptop. Och så lagde vi in via hemsidan. Och det var en speciell känsla med att logga in via hemsidan. Det kändes så magiskt på något sätt. Och att man verkligen var i deras värld. Sen har vi laddningsskärmen. Då så var den bara rosa med en katt på en sadel. Som gav spelaren tips i en proppbubbla. Och alltså jag älskar laddningsformerna vi har nu. De är jättefina men jag saknar den här katten lite. Jag önskar att Star Stable kunde ta tillbaka den. För att det var så roligt och jag vet faktiskt inte om den katten ens hade något namn. Men den hade typ ett sånt litet chip i örat. Jag vet inte, typ ett sånt litet hål som ser ut som en... vad ska jag säga, Dorito. Oj. Någonting annat är att man hade inte såna här hästar med såna här fina animationer. Utan då hade man gen 1 hästar och det var... Den gamla Frejson, den gamla Tinkon, den gamla Nordsvensken, ponnysarna. Starthästarna hade också en annan modell. På den tiden så var hästarna väldigt stela och jag har faktiskt ganska många gen 1 hästar i mitt hemstall. Här har jag redan levlat. Jag har faktiskt ganska många gen 1 hästar i mitt stall. Några av dem kommer ni få se i den här serien. För jag har väldigt mycket hästar att levla. Och jag har sagt så till mig själv att jag ska inte köpa några nya hästar förrän de nya magiska hästarna kommer ut. Och sen ska jag spara till Halloween-hästarna och till julevenemanget. Men jag kommer att ladda upp en annan hästköpsvideo men den är förinspelad som ni undrar. Varför jag laddar upp en hästköpsvideo när jag sagt att jag inte ska köpa mer hästar. Ni behöver inte oroa er. Den är förinspelad. Det var länge sedan jag spelade in den och det är därför. Jag måste säga att för någon som tycker det är lite jobbigt att levla så har jag ändå fått undan ganska många hästar som är över 15. Och just det, om ni vill att jag ska ha gäster, typ spela med kompisar. Så vi svarar på frågor eller någonting tillsammans i de här avsnitten så kan ni bara skriva det i kommentarerna. Jag ska försöka övertyga mina kompisar att börja spela lite igen. Jag har en kompis som jag har försökt övertala nu att hon ska börja spela nu för mars. Så jag hoppas att hon vill vara med på lite sånt här också. Jag ska försöka komma på först hur man kan få Discord. Deras Discord-röster att höras i videon. Jag har inte testat det än. Om ni vill höra typ om spökhistoria eller något annat lite läskigare så är det bara att säga till också. Ni får jättegärna lämna önskemål om vad jag ska prata om i de här levlingsvideorna. Det kan vara om någon historia från mitt liv än så länge. Om mina djur. Om hur vi upptäckte Star Stable och så vidare och så vidare. Och lite sånt.
Ni får bestämma vad jag ska prata om i de här videorna helt enkelt. Oj, oj, oj. Och jag vill också påminna om att jag kommer ha en 100 subspecial där jag visar alla mina hästar. Så jag ska försöka få upp alla mina hästar till 15 innan dess. Jag vet ju inte när jag kommer få 100 sub, men jag tror att jag kommer hinna få upp alla mina hästar till 15. Så om ni vill se den så är det bara att gilla videon, prenumerera och dela med era kompisar. Och om ni är intresserade av att se mig utforska största besvär både på svenska och på engelska så kommer jag lämna länkar till de spellistorna i kommentarerna. För jag gör nämligen Let's Plays av Star Stable både på svenska och på engelska. Som jag hoppas att ni kommer att tycka om. Jag kommer också ladda upp lite fler videor på engelska på mina andra konton. Som sagt, där är mitt main-konto så har jag extra konton. Oj, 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 oj. Gud. Nej men, oj, oh, jag klarar hoppet. Herregud. Jag funderar också på någon gång ifall jag ska göra en playthrough av Darshine Legacy, för jag har tre av fyra skivor som jag har köpt på lottmarknad förra sommaren. Jag ska bara komma på hur jag ska göra med OBS. För jag vet hur man lägger till ett nytt fönster som man spelar in. Men jag ska försöka komma på att om man kan välja vilket fönster man ska spela in på om man har mer än ett. För just nu så har jag bara Star Stable. Det är fönstret som jag kan spela in på. Varför är det här? Jag ber om ursäkt ifall ni såg min hemsida lite i videon där jag gjorde huvuduppdragen. Jag har en sån knapp där det står att man kan pausa inspelningen och jag tryckte på den knappen. Men när jag kollade igenom videon så pausades inte inspelningen så jag vet inte riktigt vad som hände där. Och jag är inte så bra på att redigera än. Jag redigerar inte mina videor överhuvudtaget än. På grund av att jag hittar inget bra redigeringsprogram som är gratis än så länge. Jag har inte pengar att betala mot redigeringsprogram just nu. Så det är därför mina videor är ganska råa om man ska säga så. Men jag ska försöka komma på och försöka lista ut om det faktiskt går att pausa inspelningen. Som det går att göra med Bandicam. Ja. Oj, oj, oj. Gud. Hoppar ihop, sådär. Ska vi gå ner och göra trädgårdstävlingen? Just det, jag måste göra video på de uppdragen jag har i Wildwoods också. Jag kan inte fatta att jag bara har tre uppdrag kvar, sen ska jag göra en massa ryktesuppdrag. Så att jag kan kunna börja köpa lite saker från Wildwoods. Det finns en jättefin grimma som jag vill ha på min vita och blå
Yrhäst. Som jag har sett i några av mina Wildwoods-video. Present Angel. Och den är ju från en av kopparna i Mystiska Klockan. Jag tycker den passar så bra på Present Angel. Sen finns det lite Magnus Vans-dekorationer och jag ska köpa på sina hästar. Jag ställer också... det var inget. Och just det, om ni inte har sett det så finns det på Star Stables hemsida. Där står det uppe i höger hörnet bredvid... vänta, prov. Hallå, burk. Det är lite svårt att förklara när jag inte kan visa, men... Ni vet det svarta uppe på hemsidan där det står typ för föräldrar och så vidare och så vidare. Nu har de lagt till en ny där det står 10-årsjubileum. Och där kan man hjälpa Star Stable att designa en häst som vi ska få gratis. För att de ska fira sin 10-årig födelsedag. Och den födelsedagen är i december, så om ni vill gå in och designa er. Och hjälpa till att designa hur ni vill att hästen ska se ut. Så är det bara att gå in på Star Stables hemsida och trycka på 10-årsjubileumet på det svarta på hemsidan. Oj. Gud vad jag skadar min häst i videon, herregud. Jag tänkte jag kör till Rune Magic är level 5. Sen avslutar jag videon, för min hals är inte så van vid att jag håller på med video längre. Eller än så länge. Och jag har inget vatten bredvid mig, så fort Rune Magic är level 15, eller 5, så avslutar jag videon så jag kan gå och dricka. Dessutom så vet jag inte när min mamma och min lillebror kommer tillbaka, de är på leken nu. Och jag kan bara spela in när jag är hemma själv. Vänta lite, jag ska bara svara en kompis som skrev till mig. Så, jag ber om ursäkt, jag var bara tvungen att svara en kompis. Ah, gud, kläja lite. Då ska vi se, jag kan gå i... Evergreenfältet nästa. Ett annat minne som jag har från Star Stable, det är husdjuren, de gamla husdjuren. Jag kommer ihåg när jag köpte mitt första husdjur. Det var valpen som ser ut som en Golden Retriever i Fintas husdjursaffär.
Och det var faktiskt mitt första husdjur. Och jag ville speciellt ha den hunden för att den påminner om en hund som... före detta sambo till min pappa hade. Oj, nu rider jag helt väl. Gud. Då har jag bara rida helt väl. Hoppar ihop. Och vill ni att jag ska prata om intressen och sånt, oj, i mina levlingsglada videor, så får ni också göra, så får ni också skriva det i kommentaren eller... Som sagt, jag kollar alltid dagligen mina kommentarer och mina avanceringar på min YouTube-kanal som ni... Och den här serien är ska jag göra ihop med er, om man tänker så. Jag vill att ni ska kunna vara med och bestämma vad jag ska prata om. Vilken häst jag ska levla eller något sånt. Eller häst är kanske lite svårt att bestämma, men jag kan lägga upp omröstningar på min Instagram story om ni vill. Så jag lägger upp två bilder på två mina hästar som behöver levlas. Och så får ni rösta om vilken häst jag ska levla i videorna. Så vad kan vi göra? Jag vill att den här serien ska... Jag vill kunna interagera med er via den här serien. Upp det här. Oh, flaska. Men! Tack! Så. Och så ska jag tillbaka till... Oj, här krockar vi. Oj. Usch, ursäkta. Nu ska jag tillbaka till... till några länkar för att jag ska göra den här tävlingen hos Mario. Och just det, token att göra också. Token-video kommer jag ladda upp via något av mina konton som jag kör Let's Play på. Antingen svenska eller engelska, vi får se. Jag tror det bästa är att ladda upp på engelska för att nå den med folk som kanske behöver hjälp med token. Samma sak när det kommer till spindlarna, Katrins minnen. Oj, nu kan jag inte se vad jag är i då. Åsmorna kanske. Alltså samlingsmoment. Ska vi se, jag såg glitter här innan tror jag. Ja, här. Annat minne, minnen har sagt det väl. Jo, snö på Jorvik. Det är någonting jag saknar väldigt mycket. Jag kommer ihåg när snö fortfarande fanns på Jorvik. Och man var ute och lekte själv i snön. Och sen gick man in, gjorde en kopp med varm choklad. Och så la man grädde ovanpå. Och så la man marshmallows och lite kanel på grädden. Och så startade man datorn. Och låg in på Star Stable och så var det bara helt vitt över hela Jorvik. Och det var så mysigt och man fick verkligen den här julkänslan. Och jag tycker det är så synd att de inte har snö på Jorvik längre. Jag hoppas att de får tillbaka det någon gång i framtiden när de har uppgraderat grafiken. Och jag hade gärna velat ha både julbyn. Och snö var hela Jorvik. Det hade varit den perfekta Star Stable-julen för mig. Och att de tar tillbaka alla de här olika juluppdragen. Förr så kunde man hjälpa typ rådsman Gilbert i Silverblade att dekorera julgranen. Och då kunde man springa och sen kunde man typ hjälpa Mr. Salsburg att göra korv.
Och sen var det... Man kunde åka till tomten i Jarlaheim och så kunde man lämna önskningarna där. Och lite sånt. Alltså, sånt tyckte jag var väldigt roligt när jag bara fick springa runt och dekorera hela Jorvik in på julen. Samma sak lite när det kommer till Halloween. Jag saknade ha med och leka spöken. Det var jätteroligt att hjälpa dem. Jag såg i alla fall på en video från en annan Starstable-youtuber som att förra året så hade de fortfarande den här pumpalabyrinten i slottet Silverblades källare. Och det tycker jag, det är jag faktiskt glad över att de behåller. Så jag tycker den labyrinten är så jäkla rolig. Jag är stor fan av Pac-Man och jag älskar att ha något Pac-Man-liknande i Starstable. Och jag har alltid tyckt att den här labyrinten var rolig och göra. Jag spelade den flera gånger. Jag spelade den varje dag under Halloween-rapporteringarna. Så jag hoppas att de tar tillbaka den även detta året, men vi får se. Jag har lite planer också på att försöka ha med en av mina kompisar i Halloween-videon, att vi reagerar på Halloween-rapporteringen tillsammans. Jag ska prata med henne och se om hon vill vara med och göra det. I så fall så får jag henne börja spela igen lite. Hon ligger väldigt långt bak i storyn. Jag har hjälpt lite med ryktesuppdrag och sånt. Så jag har inte haft någonting att göra på det här kontot eller på mina extra konton. Jag spelar bara in på Let's Play-konton när jag ska... Alltså jag spelar bara på Let's Play-konton när jag ska spela in. Annars loggar jag in lite då och då. För att göra tävlingar och bygga upp rykten och sånt. Jag hoppas att jag har tillräckligt med Starcoins när Halloween kommer. Jag använder mig nu av stadhjälp eftersom jag har så många hästar. Och jag hatar att se mina hästar ledsna även om de bara är pixlar, men... Så jag använder mig av stallhjälp och köper man max antalet dagar så kostar det 100-200 starcoins. Och jag håller på att spara upp nu till både Halloween, jul och när de andra magiska hästarna kommer. Något rykte jag hörde var att... alla magiska hästar ska komma tillbaka. Jag gjorde en video, det är också som heter En liten Starstable-teori. Man kan lämna en länk uppe i högra hörnet. Eller i beskrivningen eller på slutskärmen. Om att man har ju, Gary Goldtooth har ju fått sitt utseende uppdaterat. Och då har man även sett hans vagn i Wildwood, så då gjorde jag lite teori om att någon gång i framtiden så kommer kanske vi få någonting som liknar hästmarknaden fast med alla magiska hästar. Och förutom tre hästarna då, för de skulle inte komma tillbaka efter att de... alltså det var en sån limited edition som aldrig skulle komma tillbaka. I alla fall, jag gjorde en liten teori om det, om att... vi skulle få typ som hästmarknaden med alla magiska hästar och att vi kanske skulle få någon liten butik bredvid där de sålde alla magiska husdjur som tillhör hästarna. Och jag hörde ett rykte om att någon gång i framtiden så skulle alla magiska hästar komma tillbaka och de skulle bli permanenta. Så om Star Stable tar tillbaka alla magiska hästar och gör dem permanenta så undrar jag hur de kommer göra för framtida magiska hästar. Kommer de sälja dem under en kort tid och sen kommer de flytta dem till den magiska hästmarknaden som jag kommer kalla det. Eller kommer de flytta direkt till den magiska hästmarknaden. Så man kan köpa dem där och sen stannar de där för alltid. Jag vet inte. Som sagt, det är bara ett rykte om att alla magiska hästar ska komma tillbaka och stanna för Jorvik för alltid. Om det blir så har jag ju...
Jag håller på att lägga upp som mini-story på min Instagram, och jag har lagt upp en post på min Amino också där jag har lagt upp en önskelista, och där har jag några magiska hästar som jag faktiskt skulle vilja köpa. Och då har jag lagt upp namn, vilken ras det är, bild på dem och hur mycket startkost de kommer att kosta. Ska vi se. Ska vi se, annat minne. Jag kommer av mitt spår hela tiden, men i alla fall annat minne. Det här med att man kunde... Jag vet inte, jag har fortfarande ren pulver kvar. Men jag vet inte om man fortfarande kan göra en ren av sin starthäst. Men i alla fall under julen så kunde man skaffa ren pulver. Och då kunde man förvandla sin starthäst till en ren. Och så sprang man runt med en ren under ett maxantal... under en maxad tid. Jag kommer inte ihåg hur lång tid den var. Men herregud! Sådär ja. Jag gör de här tävlingarna också och sen avslutar jag videon, för jag känner att jag klarar inte av mer. Jag måste gå och dricka lite vatten. Och så är det bara jag som tycker att störningarna i här på Starshine Ranch när man kör tävlingar är lite annorlunda än när man springer runt på resten av jordet. Det känns som hästen svänger mycket kraftigare. Det känns som att man inte har kontroll över sin häst. Är det bara jag som tycker det, eller tycker ni också det? Skriv gärna kommentarerna i så fall. Men så ser ni att svängarna är mycket mer skarpa. För att alltså, än när man är och springer runt annars, om man inte gör de här tävlingarna. Jag tappar ofta kontrollen över hästen när jag springer de här tävlingarna. För att svängarna är så skarpa, det känns som att jag inte har kontroll över min häst längre. Hoppar ihop. Jag måste säga att den här tävlingen är min favorit på Starshine Ranch. Min absoluta favorittävling var den här tävlingen på Fågelskrämsåsen. Som brukar komma tillbaka runt Halloween. Och jag uppskattar det väldigt mycket att de faktiskt tar tillbaka tävlingen under Halloween. Men jag önskar att de kunde ta tillbaka den permanent, för jag älskade att köra den tävlingen. Jag körde den varje gång jag levlade. Och jag vet att många i communityn håller med mig. Och jag tycker, precis som många i communityn, att anledningen de tog bort den för var lite larvig. För de tog bort den för att den var för läskig. Och jag vet att det här spelet är till för barn i typ min lillebrors ålder. Eller jag är inte min lillebror. Alltså små barn typ. 11 någonting. Men då tycker jag att om man tycker att den är läskig, så tycker jag inte att man ska spela på Halloween. För det kan också vara läskigt för vissa. Och sen kan det finnas andra moment i spelet som vissa kan tycka är läskiga eller stötande. Oj, vad ska jag nu? Gud. Nej, ho! Så jag önskar faktiskt att de kunde ta tillbaka tävlingen på Vågaskansåsen, för jag älskade verkligen den tävlingen. Det var typ den första tävlingen jag gjorde varje gång jag levlade. När jag var yngre och så. Och tävlingen faktiskt fanns i spelet. Så. Då vill jag tacka för att ni har varit med på i det första avsnittet av Levlingslördag. Som sagt, vill ni att jag ska prata... Ni får bestämma vad jag ska prata om i framtida avsnitt. Och jag kommer även lägga upp så ni kan ställa frågor eller
berätta er efter, och jag så läser jag dem medan jag läser. Men i alla fall, tyckte ni om videon så glöm inte att levla. Like videon, prenumerera om ni vill se mer och dela videon med era kompisar. Då ses vi i nästa video. Hej då!